det är mysigt att ligga här med dig ikväll. Ja, verkligen. Jag tänker mycket på vår bebis. Jag också. Det känns så verkligt nu. Har du funderat på namn till vår lilla? Ja, jag gillar Elsa för en flicka. Elsa är fint. För en pojke kanske Emil? Emil är ett bra namn också. Tror du att barnet kommer att likna dig? Jag hoppas det, men kanske en blandning av oss. Det blir perfekt. Jag längtar efter att hålla den. Jag känner sparkarna varje dag nu. Det är fantastiskt. Kan du känna när den rör sig? Ja, speciellt på kvällarna när vi ligger stilla. Jag är så stolt över dig och allt du gör. Tack älskling, det betyder mycket för mig. Har du tänkt på hur vi ska inreda barnrummet? Jag vill ha mjuka färger och en liten säng. Vi kan köpa en vacker spjälsäng från IKEA. Bra idé. Kanske en liten bokhylla också. Ja, det blir bra för sagoböcker. Och en mysig stol för när vi läser tillsammans. Perfekt. Vi kan åka till Stockholm och handla. Jag vill också ha några leksaker och mjukisdjur. Det kan vi göra. Jag vill också köpa en barnvagn. Ja, en säker och bekväm vagn är viktig. Hur mår du annars? Är du trött på kvällarna? Lite, men det är värt det för vår lilla. Jag hjälper dig med allt du behöver. Det känns tryggt att ha dig nära. Vi är ett team, alltid tillsammans. Jag undrar hur det blir att vara föräldrar. Vi lär oss tillsammans, steg för steg. Jag ser fram emot första leendet. Och första stegen, det blir spännande. Vi måste också bestämma barnets dop. Ja, kanske i vår kyrka i Uppsala. Det skulle vara fint att fira med familjen. Jag är glad att vi har stöd från våra nära. Jag känner mig lugn när jag tänker på framtiden. Det är jag också. Vi klarar det tillsammans. Har du några drömmar för barnet? Jag hoppas att den blir glad och frisk. Och att den får en trygg och kärleksfull barndom. Precis, det är det viktigaste. Jag älskar att vi kan prata om allt. Det gör mig ännu mer kär i dig. Jag känner samma sak. Ska vi läsa lite bok innan vi somnar? Ja, det låter mysigt. Kanske en barnbok för att börja vänja oss. Bra idé. Jag har några böcker hemma. Vi kan läsa högt för bebisen varje kväll. Det blir en fin tradition. Jag ser fram emot alla stunder med familjen. Jag också. Livet förändras på ett bra sätt. Tack för att du delar allt med mig. Tack själv. Jag känner mig lycklig. Låt oss drömma om framtiden tillsammans. Ja, vi kommer att bli en fin familj. God natt älskling, jag älskar dig. God natt. Jag älskar dig också. Sov gott och dröm sött om vår bebis. Det ska jag göra. Vi ses imorgon. Ja, det gör vi. Kram. Kram. Jag känner redan att allt kommer att ordna sig. Det gör det. Vi har varandra. Jag är redo för alla äventyr som väntar. Jag också. Vi är starka tillsammans. Jag är så glad att du är min partner. Och jag är glad att ha dig vid min sida. Vi ska ta hand om vår lilla på bästa sätt. Det ska vi. Med mycket kärlek och tålamod. Jag längtar efter att se vår lilla le.